Den mätta dagen, den är aldrig störst. Den bästa dagen är en dag av törst. Nog finns det mål och mening i vår färd. Men det är vägen som är mödan värd. Det bästa målet är en nattlång rast där elden tänds och brödet bryts i hast. På ställen där man sover blott en gång blir sömnen trygg och drömmen full av sång. Bryt upp, den nya dagen gryr. Oändligt är vårt stora äventyr. In Bewegung. Nicht groß für uns der Tag, der satt gemacht, der größte Tag ist der, in Durst verbracht. Ziel ist dort und Sinn, wohin man fährt, doch ist der Weg für uns von größtem Wert. Das beste Ziel ist in der Nacht die Rast, wo du am Feuer Brot gebrochen hast. Am Ort, an den nur einmal führt der Gang, schläft man gut, mit Träumen voll Gesang. Brich auf, der Tag erscheint, ein neuer, unendlich groß ist unser Abenteuer.